Ja, Karl-Erik Appelfelt, välkommen till studion. Jag har en bok i min hand, Gringo, Stick hem. Den har ju funnits förut, men nu är det en utökad upplaga och två nya kapitel. Ja, stämmer bra det. Och här har du ju hela ditt liv, så att säga. Jag bara tänkte på kapitel 26 och 27 som är de nya här. Jag ska öppna nationer för dig, står det som rubrik på kapitel 26. Vad betyder det för dig, Kalle? Ja, det är någonting som jag har sett som första gången Gud visar mig då jag 77, då jag var en Quichua inby i Ecuador. Då började Gud första gången att tala. Men för mig var det så stort på den tiden, för jag hade bara tro för en liten indianby om jag hade tro för den. Ja, hur många år sedan är detta? Ja, jag kom till Ecuador bland Quichua-indianerna 77. Okej. För mig, då Gud talade, jag var i bön uppe i bergen där uppe varje morgon, så gick jag upp dit. Och då började Gud att tala en morgon, tidigt morgon, där uppe i bergen där. Att om du är trogen mig, så ska jag ge dig nationer. Jag vill öppna upp. Då jag fick detta, jag vill inte nämna det för någon, för jag tyckte jag kände mig inte alls så nästan troföret. Men under åren som gått har jag sett hur Gud har öppnat upp på ett sätt som jag aldrig haft en aning om. Aldrig kunnat drömt om. Och det är just det här som jag ser att troheten, trofastheten till Herren, det är det som öppnar dörrar. Jag tänker tillbaka i min bakgrund. Det finns ett ord som har betytt mycket för mig. Det står så här: Gud utvalde det som ingenting var. Det som var ringa, det som var föraktat, det som var som i alls, vi är skräp. Och det var så egentligen då jag kom till Kristus 71. Jag var i en situation som mitt liv var slut. Jag var 28 år. Men mitt liv var slut. Slut på alla områden. Jag var en knäckt självmordskandidat. Och det är just det som är så stort. Att om man ser mörkret, förtvivlan, katastrofen, och sen får man syn på nåden. Då börjar man förstå och älska Jesus och förstå vem egentligen Kristus är. Ser man inte den katastrofala mörkret genom synden, då kommer vi alla att älska Jesus. Han betyder inte dugg. Och det står om just i den här boken, hur du kom till tro och hur Den du står mycket upplevde. utförligt, den här boken. Du kanske också ska nämna någonting om vad var det Gud öppnade upp för dig? Var det olika länder och att komma Jag till? har upptäckt under de här åren hur Gud öppnar upp. Det är ett land till exempel som jag har varit nu vid många tillfällen. Och det är otroligt intressant att följa utvecklingen, och det är Kuba. Vi har ju en undervisning idag, gång efter gång vi åker dit, med många ledare från många olika kyrkor. Och jag har fått gång efter gång nu, förra gången jag var där nu i november. Jag har inbjudningar till olika delar av ön att komma dit och undervisa. För det finns ett stort behov. Och jag ser hur den kubanska folket har rest sig. Förr när man var där var det mera fruktan för den socialistiska regimen. Men idag har man mistat fruktan. Man ser en mycket stark
tillökning. Man har fått en tro på framtiden. Man har fått en tro på framtiden, en tro på att det håller på att brytas det gamla systemet. Ja, och det måste du också ha, förstår jag. För här står det så här i kapitel 27 som rubrik. Ingen pensionärsgungstol, eller hur? Nej, i Guds rike. Det är som så att då jag fyllde nu till exempel 70 år. Då tänkte jag ett tag så här. Ja, nu är det väl dags att ta det lugnt. Du tyckte du blev gammal när du blev 70 precis. Ja, just när jag blev 70 då tänkte jag måste ta. Men då kom det till mig, nej. Jag vill utöka. Jag vill inte dra mig tillbaka. Jag sa till en utmanare, Herre, jag vill utöka vad du har gett mig. Jag vill att nu ska det börja. Jag menar, vi ser ju till exempel han var ju 80 år, Moses, då han började och inta löftet då han ledde Israel folk. Ja. Från Egypten. Kaleb var ju äldre män. Så att man ser gång efter gång i Guds rike finns det ingen pensionärs. Vi kanske lär oss någonting mer att kunna handla vid mera visligt rätt tid. Ja, man får ju man har en vision för framtiden. Man har en viss erfarenhet. Man får en erfarenhet. Och vad jag upplever idag, just den här tryggheten. Och jag såg till exempel nu hela varför att i Sydamerika så hedrar man de äldre gudsmän. Det finns en större heder i hela Sydamerika för äldre gudsmän. Jag ser överallt där kommer den heder för äldre gudsmän som har gått före och som är det här. Alla är intresserade för den mycket ung generation och alla är intresserade och dra ur en som har vandrat med Kristus i många år. Och dra och få lära sig. Jag ser det mycket mer av detta än i Sverige många gånger. Att ungdomar var en likgiltighet. Mm, men det tror jag hör ihop med samhället. Ja, det hör ihop med samhället och hör ihop också med den undervisningen. Mm. Som det ges. Och det tror jag kanske rent av bottnar redan i vanliga skolor. Man lär sig att kritisera på ett annat sätt och ifrågasätta. Varenda gång jag kommer in till Sverige då jag reser, då känner jag så här. Det jag tiger över på Arlanda. Det finns en depression, en ensamhet och en depression som är över svenska folket som de inte anar själv. Nej, och då kan det vara dags att säga så här. I den här boken så finns det också en lösning ur depression och ensamhet. För det står vägen till gemenskap med Jesus allra sist i boken. Och där är det då några tankar och bibelord och en hel del som gör att man kan finna Jesus. Jag tycker det är en jättebra bok på så sätt. Den här boken har fått vara till en stor välsignelse både på många fängelser. Jag kom ju från den bakgrunden. Den har varit en stor välsignelse för många som har varit djupt nedsjunken. Så de har varit en upprättelse i mycket. Och den är ju, det har varit två upplagor tidigare. Nu är det ju med pocketupplaga. Mm. Du var ju också i amerikanska fängelser. Jag var i amerikanska fängelser. Boken finns ju på engelska. Jorden. En tryckning på engelska och jag var i amerikanska fängelser och delade ut den här boken där. Mm. Jättebra. Den finns ju på spanska. Ja, jättebra. Så den finns ju i de länderna du besöker. Visst. Så det är ju en förberedelse för när du kommer till de olika platserna. Gud öppnar upp många dörrar genom denna bok. Ja,
Det låter jättebra. Du var ju nyligen i hela Sydamerika. Det var Peru, Ecuador. Jag var nyligen i fem länder. I Ecuador, i Peru, i Colombia, Chile och Kuba. Jag skulle vilja berätta ett under. Som jag har sett mycket under. Men det var ett som var över allting annat. Det var så enkelt och samtidigt så kraftfullt. Det var ett möte som vi hade uppe i Santo Domingo i bergen, Ecuador. Och det kommer en pojke som var cirka 12 år gammal fram efter mötet var slut. Han var totalt, så ena handen var fullständigt böjt inåt. Så han hade en hand som kunde inte röra. Så hela handen, jag kan ju bara vara ända in hit. Och var ju lite, kanske lite förståndshandikapp. Och så kommer han fram och säger, kan jag också bli helad? Och så enkelt som det kan göra. Som bara en kan göra. Och Det var nästan så enkelt, så jag sa ja, sa jag bara. Och sen bad vi. Och sen ska jag lämna mötet. Men dagen efter ringer pastorn till mig. Och då berättar han, du, kom du ihåg den där pojken som du bad med på slutet? Ja, han glömde mig aldrig, sa jag. Under natten så växte handen ut. Fantastiskt. Herren helade honom. Mm, mm. Då såg jag än en gång att det var inte genom att det var någon stor missionär. Det var inte på grund av till mig. Det har jag sett gång efter gång då Gud gör under. Det är inte på stora människor, presterkrav. Utan det är Guds nåd. Guds enkelhet. Det är så enkelt som man känner, jag har ingenting med det här att göra. Nej. Det här är bara Gud. Ja. Och nu tror jag det sitter många människor, tusentals kanske, och ser det här programmet och tänker, ja men jag då? Finns det möjlighet för mig? Vad säger du då, Kalle? Då vill jag säga precis dig. Gång efter gång så ser jag det här då. Ibland så kan Gud vänta med ett under till vi kommer till slutet av oss själva. Slutet av, nu orkar jag inte, det är min tro och allt det här. Och då säger man, Jesus, det är din nåd som får göra det. Alltså släppa allt eget. Man släpper kraven. Precis, man släpper sitt eget liv. Det Jesus säger, den som mister sitt liv ska finna det. Jag tror du finner upprättelsen och livet och hälsan genom att man släpper sitt eget. Och ibland så tror jag att vi till och med tro blir ett krav. Det tro, kan mycket väl vara ja, så, ja. Tro blir något, jag har inte tro. Det står att han är trons hövding, alltså trons början och fullkomnare. Vår svaga tro, din svaga tro blandas med hans tro. Han sitter på faderns högra sida om han har gått. Då bryts okerna. Religiös duktighet. Många människor idag i kyrkor. Man är snäll, man är god, man är duktig. Men Gud vill se det vi har mistat. Det vår svaghet är. Det han kan bli stor. Så allt det gamla kan man få lämna bakom sig. Ja, det finns inga misslyckade fall. Jag har sett så många exempel människor som blev upprättade. Det har varit omöjligt. Så jämför det inte med andra. Vi får gå framåt. Vi går framåt. En del blir hela totalt här i livet. En del går in och lämnar jorden med en kropp som har förverkt. Men ska få en ny kropp. Snart kommer han. Det låter hoppfullt och gott. Så du som ser det här programmet, bara ta emot Jesus i ditt hjärta. Lämna all din egen prestige
och överlämna dig till Jesus. Han tar hand om dig, både kropp, själ och ande. Tack Kalle för detta. Amen. Tack ska du ha.